Ett fragilt frigolithus som man bär med sig på ryggen. Satoshi Murakami är Open Arts mest utpräglade nomad. Han är en sann samtidsgestalt i konstvärlden, ständigt på väg. Det är inte staffliet som är hans utmaning, utan mötet med andra människor. Det är där konsten uppstår och blir som mest meningsfull. Det finns ett begrepp för denna konstriktning med ett krångligt ord. Relationell estetik. Det kan vara allt från att laga köttbullar med främlingar till att, som Satoshi, sova i ett eget litet hus i någons trädgård. Konsten handlar ytterst om viljan att kommunicera med andra, föda ett samtal om livets stora och små villkor i en värld stadd i snabb förändring. Satoshi har hittat ett grepp att öppna upp för ett sådant. Fullkomligt avväpnande växer ofta en sorts bygemenskap fram där hans projekt slår rot i det urbana rummet. Det blir närmare mellan oss där det annars så lätt växer misstänksamhet och främlingskap.